Okej hörni, det är dags för ännu en Vem bor här? Och för er som inte har sett det här innan så är det här ett koncept där jag går hem till mina följare och tar reda på vem det är som bor här. Är det en tjej eller kille? Eller är det kanske båda? Är de tillsammans? Eller är personen singel? Alltså jag kan bara säga så här, vi ska ta reda på allting och vi ska klämma, känna och rota framförallt. Så just nu befinner jag mig i telefonplan och jag är så redo för ännu ett avsnitt. Så vet ni vad, vi kör igång på en gång. Kom med här! Ingen hiss längst upp. Och vet du vad jag också märker när jag kommer upp? Dörren är öppen. Åh herregud. Hello! Ingen hemma. Jävlar, vi går in. Nej men alltså gud, jag dör Elin! Vad är det för en liten person som bor här? Nej men alltså snälla. Gud, nu skriker hon och trampar samtidigt som jag gjorde där ute. Alltså nu händer det, sprittlar och sprattlar så mycket i min kropp så att jag känner mig som hemma och det gör fan lilltjejen också. Det här älskar jag, vad glad man blev på en gång. Wow. Okej hörni, eftersom lilla jackan hänger här så tycker jag vi tar det här rummet till att börja med. Så vi går in här. Nej men gud, här är det ju en liten människa som bor. Alltså bara här, det är ju välkommen in till mig. Så ni ser ju. Nej men alltså snälla, jag älskar det här. Nej men gud, det är verkligen en liten person som bor här. Gud, jag blir helt knäsvag. Ja, gud, jag blir helt knäsvag eller sånt här tycker jag är så mysigt. Här vill jag nog inte rota så mycket för det känns som att det är ett barnrum. Så vi går in hit istället. Kom. Mysigt med så stort rum. Lyxigt framförallt. Ja. Det går bra nu. Alltså det går inte lika bra för mamman. För mamman har tryckt in sig där. Det är så classic, alltså som förälder. Även om barnet bara är typ så här 2 år. Så liksom man offrar sig. Barnet ska ha det största bästa rummet och jag tar hörnet. Men det är väl så det ska vara helt enkelt. Men det här var ändå jävligt mysigt. För även om den här lägenheten ändå är så här relativt stor. Men ändå relativt liten skulle jag också säga. För det är ändå typ, det är en 2 måste det ju vara. Exakt. Så har de ändå gjort det bästa av ytan och jag älskar sådana lägenheter. För jag menar, de har ändå en skön soffa och ganska liksom så här stor. Det är inte bara liksom en minisoffa med ett riktigt vardagsrum. För att jag tycker att det är en sån jävla bra lösning för att hon har sitt sovrum här och de har ändå gjort det med en vägg här. Nu har jag bestämt mig för att det är en tjej och ett barn som bor här. Men jag bara får den känslan. För kolla, här blir det som ett riktigt sovrum. Hon känner nog så här, jag går in till mig ett tag. Och du går in till dig ett tag. Hon har liksom ett riktigt rum här. Jag inser ju det. Den här lösningen gillar jag, vet du. Det här gillar jag. Det är ingen kille i bilden då. Alltså jag tror inte det är en kille. Jag tror faktiskt inte det. Alltså jag får bara inte en sån känsla. Varför får jag inte en sån känsla? Jag får direkt en känsla att det här är en mamma som bor här med sitt barn. Och jag tror de är skilda. Jag tror inte barnet bor här den här veckan när vi är här. Jag tror inte det. Hoppas det dock. Jag vill att han ska komma. Men vi kollar lite i skåpen. Varför har jag också bestämt mig för att det är en han? Det var bara för att det var massa dinosaurier och sånt. Men vem vet? Även tjejer gillar sånt. Men gud, här är det verkligen bara kläder och sånt. Det här kan vi verkligen gå. Alltså här. Men det här är ju ett stort barn. Eller är det hennes tofflor? Men gud, nu blir jag helt förvirrad. Här är i alla fall klackar och sånt. Och här är ju, det här är ju tjejkläder. Det här är en tjej som bor här. Jag är 100% säker. Eller är det där hela garderoben? Ja. Hade du klarat dig på det där? Absolut inte. Ja, vi går vidare. Jag tänker att vi går in i köket för jag börjar fan bli hungrig. Eller vänta. Vi måste också kolla här. Vad är det i de här skåpen? Här är alla spel. Bajsspelet. Barnet kanske är typ 3 år då. 3-4 år. Kan det vara något sånt? Kan det vara typ Elin det att hon är 3? Har man sånt där stort rum när man är 3? Det kanske man har. Ja, min kommer inte ha det. Men det här lyxbarnet har tydligen det. Men det kanske är 3 år någonstans. Det känns annars som att så här, kan man spela ett bajsspel med någon 2-åring? Nej, jag tänker äldre alltså. Jaha! Ja. Ja, du tänker på den coola bomberjackan där ute, Ja. eller? Ja, jag fattar. Gud, vi kan ju faktiskt kolla storlek på den här bomberjackan och göra det enkelt för oss. Ja, Elin, det står 4-6 år på den här jackan. Och så ska den vara lite oversize. Nej, men jag säger 3-4. 3-4 år, säger jag. Nu blir det köket, för jag är hungrig. Oj, här tror jag att det renoveras lite. Eller? Vad tror du? För det är ju både liksom lappar, vi har inga knappar. Ja, gud, det känns som att det har mördats någon här och nu börjar de täcka över det med plast för att täcka alla bevis. Gud,
Hjälp. Se till vad man kan hjälpa det. Det är fan bra. Sånt. Chokladbollar. Som har bakats av ett barn. Då vet man aldrig vart de fingrarna har varit. Men alltså chokladbollar, det är så fucking gott. Men gud, då kanske han är här den här veckan, Elin. Ja, han kanske faktiskt är här. Tänk om det är han som kommer upp. Tänk om det är han som har bokat mig på den här lilla träffen. Tänk om han och jag bara ska sitta här och äta chokladbollar och prata om livet och prata om hans dinosaurier. Ja, det är ju han som Ja, bor här. Ja, det är ju han som bor här själv. Nej men alltså snälla. Vad är det i alla de här skåpen då? Jaha, massa glas. Jaha, ja, där är mer spel. Ja men alltså Elin, det här är nog en 4-åring som bor här. Jag börjar ändra mig, det är en 4-åring, inte 3, bara 4. Jag tycker vi kör toan och sen plockar vi in dem för att, eller honom. Jag vet inte. Nu ska vi se. Oj vad det luktade gott här inne. Det här är en parfym jag har haft för några år sedan. Vad är det för parfym? Den här är god faktiskt. Nej, ingen av de här parfymerna jag har haft. Antingen är det den. Eller är det den. Den var väldigt söt. Jag har inte haft någon av dem, men den luktade som en av dem. De här är ju bra, jag älskar Foreo alltså. Ja! Alltså en foundation från Dior, skitbra. Men sen Sculpt & Hair Treatment från Neoxin. Alltså det här är en tjej med koll, känner jag bara. Jag älskar Neoxin om du vill ha tjockare hår. Ding! Men nu är det upp till bevis och det är att kolla om hon är en fräsch tjej eller inte. Så att, eller om hon är lite fräsch på veckan. Man vet så nu kollar vi. Ja, yes! Det här var ändå fräscht. Alltså jag skulle kanske vilja köpa den här blåa lilla doftgrejen till henne där. Men 100% godkänt. 100% godkänt. Alltså vet du, det är det som har blivit lite grej nu. Att nu vet ju alla ni att jag kollar toan. Så jag tror att det känns som att så här, men gud, hon har duschat här precis. Nu är jag helt blöt. Jag tror att ni skrubbar sönder toan innan jag kommer nu. Bara för att ni vet. Ni vet. Vi kollar här. Ja, nej men absolut. Eller den Tanner väl. Alltså den här tjejen har koll, säger jag ju bara. Snälla. Nej, vet du vad? Jag är beredd att sätta mig ner och sammanfatta vem den här kvinnan är. Och sen plockar vi in dem. För jag tror återigen att det är en mamma och en liten människa. Vi kollar. Fruktansvärt skön säng eller? Alltså jag har legat här nu och känt så här, jag somnar nu. Jag är så trött. Jätteskön säng. Alltså jätteskön säng. Det här är livsfarligt för mig att gå och lägga mig här, för jag har kunnat näpa här snart. Men nu ska vi se här. Vem tror vi det är som bor här? Jag tror att det är en kvinna. Jag tror typ kanske att hon är i min ålder eller typ högst 35. Där någonstans. Hon har ett barn som är 4 år, en pojke. Vad han heter vet jag inte, det ska vi få lära känna. Och sen, vad jobbar hon med? Det här tycker jag var jättesvårt, för jag hade inte så mycket att gå på i den här lägenheten. För det fanns inget så här snuskigt vad vi har hittat i alla fall. Och det fanns liksom inte för att det är där man läser av vem en person är. Men det fanns inte något jättepersonligt framme. Det hänger liksom bara som där, en skjorta och ett par jeans liksom. Det hänger liksom bara så här konstiga saker. Eller inte konstiga, men opersonliga saker. Så det är svårt att säga vem den här personen är. Och hon säger bara håll käften hela tiden. Ja. Så jag har nog känt att så här, ju mer jag håller käften då, desto bättre är det. För att det kan vara vem som helst som bor. Jag har fan inget att gå på, eller? Nej, det går fan inte att gissa mer alltså. Kom in! Hallå? Hej! Alltså du, den här sängen. Den är helt otrolig. Men vad är din kommentar? Jag har tänkt vad du har tänkt om sängens höjd kanske. Och fönstret. Nej, men du brukar ju dra så här snuskiga typ paralleller. Jag har inget snuskigt att gå på. Var har du alla dina jävla saker? Och vet du,
jag är så besviken på dig. Ja, var är Lilleman? Nej! Eller vilken liten? Jag har ju 2. Har du 2 barn? Om du menar ett djur eller ett barn. Nej, skit för fan i djuret. Ja. Jag menar ju för fan pojken. Han som äger den där jackan. Eller hur? Du men alltså snälla. Nej. Men alltså du, jag har så mycket frågor. Eller vet du vad, jag har typ inga frågor samtidigt. För att det här var typ den första lägenheten jag bara, jag har inget att gå på. Vadå? Jag tänkte att det fanns hur mycket som helst. Vadå? Alltså, men Alltså är det om vi du som har ville- letat dåligt eller? Nej men typ om ålder, vad jag kanske jobbar med, typ sånt. Vad hade jag kunnat chansa på vad du jobbar med? Om du ger mig en ledtråd Ja här. men jag lämnade lite ledtrådar. Här i vardagsrummet. Va? Ja men det som ligger där borta. Mäklare? Nej, men boken där. En belysningsguide. En belysningsguide? Ja. Nej men jag börjar faktiskt på måndag, det är helt nytt. Så den där har jag gått igenom nu inför jobbet. Aha. Och det är så här belysningsplanerare typ. Vad fan är det här för jobb? Alltså det här är ett jobb vad jag fan inte... är det? Jag vet Vad fan är det? Nej men så här, sjukhus, förskolor, Jag sa ändå lärare. restauranger. Eller Lärare? Jag har inte ens gått skolan. Men det är så här, jag sa faktiskt, jag bara antingen typ marknadsbyrå, alltså typ en PR-byrå, eller typ lärare. Nej vet du vad jag sa till Elin? Jag bara, jag har ingenting att gå på. Du vet så här, du verkar inte knulla. Det enda jag vet om dig, det är att du typ renoverar köket och har ett barn. Jag bara, det är det enda jag har att gå på. Så jag bara, jag vet inte. Så den här människan kan jobba med vad som helst. När vi lämnade den där framme, för den där är faktiskt hela guiden för men mitt... belysningsguide. Ja, nej, jag vet, vad vad fan fan är det? är det? Alltså snälla. Alltså det finns såna här jobb som jag Nej men typ verkligen om inte... inredning. Inredning? Nej men det är ju inredning, det är ju kreativt på något sätt. Så därför Aha. lämnade jag den framme så att jag skulle få en sån här liten Jaha, hint men om- vet du vad, jag hade ändå inte fattat. Nej. Men vadå, berätta. Så du ska Nej, börja men jag jobba med... börjar på måndag. Ja. Så då ska jag planera så här, belysning för förskolor, alltså det kan vara alla Aha. möjliga uppdrag. Så typ... Men gud, finns det alltså ett jobb för någon som sitter och planerar vart du ska ha lamporna? Ja gud ja. Det är Ja. Nej men jag visste Det inte här är heller. det sjukaste jag har och inte du får betalt för det. Ja. Alltså, vadå, Nej, men det finns ju, tänk dig, belysning behövs ju överallt. Alltså, under den där gula boken så finns det en till bok. Där kan du slå upp alltså, allt. Alltså belysning för, vi säger så här, ett djursjukhus, avdelning för sjuka djur. Där ska det vara en viss belysning. Men alltså, varför ska det vara en viss belysning mellan sjuka? Men tänk dig själv, alltså tänk. Ja, man vill inte ha Det är en sån alltså, då. du kan ju må dåligt om du Ja. är i en miljö med fel belysning. Ja. Ja. Vad vill de ha då? Röd belysning eller? Nej men jag har ingen aning. Men det finns så här, mer så här, värden typ. Det är Ja, ett jag fattar. ritprogram där du säger Ja. okej, de här lamporna det ger ett värde på det här och då mår... Men vill inte alla ha mysbelysning? Alltså typ som den lampan ger, så här mysigt ljus. Ja, men i ett hem passar det ju. Här passar det ju att ha så här små punkter. Men vill du inte ha det även i matsalen i skolan? Jag vet, alltså jag har inte jobbat med det innan. Det är du som jag, jobbar med det. Nej, men jag börjar ju på måndag. Ja, okej. Så jag vet inte mer. Nej, jag fattar. Men okej, så du jobbar som belysningsguide då? I alla former? Alltså även så här från skolor till djursjukhus Ja, till men hem eller? Jag tror, nej inte så mycket privata miljöer. Nej, det är mer så här, kanske industrilokaler. Okej. ehm, Så mer företag, stora? Ja, Okej, stora lokaler. ja, kontor. Ja. Men okej, vi släpper jobbet ett tag då. Du ska börja där på måndag. Vart jobbade du innan? På ett företag, gud vad var min roll? De tillverkade färg, låg ut mot Arlanda, jag typ byggde deras hemsida, hittade nya sätt att typ sköta försäljning av färg. Alltså jag gjorde allt, jag skötte deras Insta, jag gjorde allt möjligt. Okej. Men jag är inredare i grund och botten, jag är visual merchandiser, alltså planerat butiker. Har du gjort butiker innan? Ja, nej men jobbat som det bland annat på i klädbutiker. Ja. Ja, Gud, då så har du ganska den kreativ. genen som jag inte har. Jo men du, Nej, jag kan inte. men du har ju satt ihop så här poster och... Jo, men jag gör det ju. Jag gör det ju väldigt, se vad väldigt som lätt. passar ihop. Det kan råka komma en valp nu, alltså när som helst. Ja. Så bara så att ni vet, om det knackar på dörren. Vad är det för hund? En maltipo heter de. Du driver. De är ju En så... maltes korsat med en pudel. Alltså, men Jag hon vet. är helt... Är det inte de som är jättepopulära? Jo, Och jättesvåra att få tag i? jag vet inte, jag bara köpte den på Men Blocket. dyra?
var inte relativt. Men är det inte de som är pissdyra? Som är såhär, de går inte att få tag i, att de såhär... Alltså jag vet att de är poppis, men det här var mycket, helt ärligt, du vet ju inte vad det var en Blocket-annons. Och Ja, jag fattar. jag vet ju inte vad som är men jag såg ju själva, alltså han visar ju, men sen kan man inte veta om det är den ändå. Skitsamma. Ja, men hon är gullig i alla fall. Ja. Men vadå, så du har både en 4-åring och en valp? Ja. Alltså att ha en valp är ju som att ha en bebis igen. Ja, jag tycker typ lite värre. Varför? Ja, den bajsar, alltså en bebis, den sover ju åtminstone, det gör ju för sig valpen också. Men den biter på saker, den bajsar, fattar. den kissar. Alltså, det är ju därför jag bara låter till exempel med den här mattan. Den ena ritar, den andra bajsar. Alltså det är så här, och jag vägrar ta bort så att mattan, ja men det är bara så här, ja låt dem köra sitt race. Men alltså, för du bor här själv med din son. Mm. Han var 4 år. Och vad heter han? Frans. Frans, älskling. Men Frans då, har han en pappa i bilden? Är pappan med i bilden liksom? Nej, vi är inte ett par. Nej, men han finns med i Frans liv. Absolut. Så Frans är med pappa nu? Så vi har ish varannan vecka sådär. Okej. När gjorde ni slut? Han skulle fylla 2 och då flyttade jag hit. Okej. Precis på sin 2-årsdag. Det var så här 3 dagar innan och jag bara tokmålade här. Det är därför jag började så här fixa det sista nu. För att det var bara så här, köpte lägenheten, flyttade in, han skulle fylla 2. Ja. Får jag fråga dig en grej? Du behöver inte svara. Nej, verkligen men inte. Det här är verkligen bara känsligt, så du behöver inte svara. Verkligen inte. Men eftersom jag sitter här själv nu och är gravid och allting. Just det här med relation och så. Jag hade ju blivit förstörd, vilket jag säkert tänkt mig att du också blev. Att när man gör slut med barnets pappa och just den här grejen att man kanske ville vara familj och så blev det inte så, för så blir det inte alltid liksom. Kände du skuldkänslor på något sätt? Att du valde att lämna, eller hur ni nu valde att göra? Men det här, jag förstår hur du tänker, Ja. men här var det inte på det sättet. Nej. Här var det bara så här, vi var så säkra på att vi ska inte leva under samma tak och det här är bättre Bättre det för här, barnet. ja precis, och alla är lyckligare. Så att jag skulle ha mer skuldkänslor om vi levde under samma tak och låta liksom saker bara pågå än att Och det blev ett kallt hem istället. Liksom. nej precis, nej. Och det var därför jag ville inte att han skulle bli för medveten och så här börja förstå för mycket. För det var ingen trevlig stämning. Nej, jag fattar. Så att, Men har ni god kontakt idag? ja. Jag fattar. Ja. Alltså, jag det fattar. är en sund människa. Som, det är inga konstigheter. Nej. För det är, egentligen är det ju så här, oavsett, herregud, mina föräldrar är skilda också. Jag är uppväxt i, men de flesta är ju tyvärr det. Sen är det klart att målet är att man inte vill skilja sig liksom. De flesta har det som mål i alla fall. Men jag är också så här, så att jag har ju aldrig fått illa av att att jag hade skilda föräldrar. Men det är klart att det är tråkigt att inte få träffa sitt barn varje dag. Nej men jag vet. Sånt är ju tråkigt. Jag försöker inte gå in i de tankarna för mycket. Nej. Och sen försöker jag göra så här, okej, men jag tar hand om mig när jag inte har han. För då har jag ännu mer ork att vara en härlig mamma när han kommer hit. Det är det bästa. Och få vara Malin. Alltså att Jag bara fattar. få vara... Jag fattar. Alltså det kan låta... Det Fast är jag väldigt fattar det. bra. Alltså vet du vad, jag fattar det till 100%. För att det är också så här, även om man så här, tar på sig en roll och blir mamma, man skaffar barn, hela den grejen. Så betyder inte det att man är beredd att säga upp hela sitt egna liv heller. Nej. Det är väl Och inget... det blir väldigt Men det mycket... där är så jävla dumt att man ens ska behöva känna skuldkänsla av att säga så. Att det ska vara liksom så här tabubelagt av att säga att man bara vill vara sin egen person. Nej men... Men det är andrummet. Hittar man det så det är ju verkligen något som är bra att, så att ta med sig när man lever som en familj. Att bara vara... Alltså om man har behovet för det, att bara vara sig själv också. Så här, fortsätta göra saker som man själv, bara för sig själv. För det blir bara fokus barn. Alltså, och jag älskar det. Alltså jag... Nej men jag hör dig. Men behöver inte försvara det här. Så här, jag verkligen älskar också mitt eget liv och... Det skiter det. Men nu som sagt, nu är du ju singel. Eller antar jag? Nej. Med särbo. Ni är särbo, det är en bra lösning. tycker Alltså jag. inte med pappan. Nej, men en annan. Med en annan. Ja, jag skiter i pappan. Men med en annan är du särbo. Okej. Och ni är i en stadrelation. Men ni bor bara inte ihop. Får jag fråga varför ni inte bor ihop? Han bor en bit bort och han har äldre barn och jag har små. Och helt ärligt, även små barn i bilden eller inte, så är jag inte säker på att... Så när man får distans, när man har testat att både leva ihop och inte leva ihop, så vet jag inte om jag skulle göra det. För att det blir mycket mer kvalitet av tiden
när man... Och så kan man ha sin egna tid här. Man kan ligga här och bara vara sig själv. Ja. Och göra sin grej. Ja, Och så det kan är du ha skönt. din kvalitetstid med Frans. Mm. Och sen Ja, när jag Frans har- ändå inte är här, då kan ni ju ses. För sover han över och sånt ibland? Ja, absolut. Ja. Jaha, men är det en trevlig kille då? Mm. Ja, ni ligger på och... Ja. Du får göra. Okej. Men hur gammal är du? Gissa. Såklart. Jag, Det är kul. jag sa att du är alltså, antingen min ålder 32, max 35. Mm. Jag är 32. Är du det? Ja. 90? Ja. Ja, nice. Det var faktiskt vad jag Men sa. det är Jag sa- ingen som frågar längre hur gammal man är. Jag Så, vet. så man blir såhär, men är det 31 eller är det 32? Jag vet. Men hur känner du med, för då fick du alltså barn när du var 28. Ja, precis. Visst blir det. Det är en ganska nice ålder faktiskt. Mm. Ja, jag får ju mitt första nu 32. Men det funkar det med, vet du vad? Ja. Nej, men Ja. det är... Men vill du ha fler barn? Nej, alltså jag är inte så säker på det. Är det så? Alltså jag är så nöjd precis som det är just nu. Så att den känns så avlägsen. Och sen kan inte jag har så svårt att tänka så här: hur kan jag älska någon mer än Frans? Nej, Men alltså, vet för du, det där tror jag så är många. jättevanligt. Jag tror att det är Att jag jättevanligt får att känna så. skuldkänslor. Alltså när man väl har sitt barn och man har fått ett starkt band och liksom hela den grejen. Då tror jag det är jättesvårt att bara säga, kommer jag älska det här andra barnet lika mycket? Men man gör ju det Jag successivt. vet, Man men, gör men, det. men, Men det är nu så- när jag nej, jag vet fattar. den här kärleken jag har nu. Jag kan inte, alltså det, jag kan Nej, inte nej, ta jag in fattar. det i mitt huvud att Men- det är möjligt. Men jag kan ändå förstå att man nöjer sig med ett barn. För att det är så här, och plus också, han är 4. Han börjar äntligen bli lite självständig. Eller självständig, Ja. nu behöver vi inte överdriva, han är inte 18 än. Men det är ändå Men- så här, då han är 4 du kan prata med honom. Att börja om nu med blöja och allting. Nej, jag fattar det. Nej, alltså vi har ju, alltså jag älskar så som vi hänger nu. Alltså jag tycker hela tiden, nu är den bästa tiden. Men Alltså vet du vi vad? hänger, han hakar med mig på allt, vi gör allt tillsammans eftersom det bara är han och jag. Alltså Och ni kan snacka. vi hänger, vi Jag vet. snackar och han, ja, just Han nu bara är går han på så här- chokladbollar. Ja, jag tänkte det. Smakade du eller? Nej, Nej, jag var på egen risk tänkte jag. Jag bara, ja. vet du, när barn bakar, alltså det är Jag verkligen ska så, man ska inte. Nej, det är därför de inte... Alltså, jag kan säga så här, jag Det är kan därför säga de så här, fortfarande ligger om där. det är i ugnen, då smakar jag. Ja. För då dör alla bakterier. precis. Men chokladbollar, nej, låt Frans på dem. Exakt, det är därför. Men hallå, du har en hund. Ja, Ja, jag tror hon kommer nu. Ja, Men hämta den. Ja, jag har en hundvakt. Hon kommer. Hon kommer med, jag har en Hon har varit på tjej. stan. Men vadå, du har en tjej? En tjej som är hundvakt som bor Aha. i närheten. Ja. Okej, hur gammal är hunden? 5 månader typ. Ja, men då börjar den bli ganska stor eller? Jo, absolut det är den. Men hon har, ni kommer märka. Nej. Jo. Det är inte en stor hund. Nej, det är fluffig, Ja. hon ser ut som en isbjörn och det kommer bli ett liv här. Nej. Jo. Så tack för mig, det var allt för oss idag. Så. Ja, okej. Ja. Plingade det eller? Du, jag vill också säga en grej till dig. Det här med att bo här och inte ha hiss. Jag vet ju var du har fått rumpan ifrån. Det kan jag ju säga. Nej, men den har ju typ tappat. för att Nej, jag det är tränar. trapporna. Det är trapporna 100%. De där trapporna, jag blev helt förstörd. Nej, men jag var ju... Nej, men! När kommer då? Hej! Hjälp! Hjälp! Åh herregud! Du, ska du verkligen ha han i soffan? Han är blöt. Eller hon? Ja, hon. Hej då! Herregud. Vi hörs sen. Vilka torra ben. De vill man inte. Åh herregud, vilket virvelvind. Ja. Visste hon att vi var här? Åh herregud. Visste hon att vi var här? Hon? Ja. Ja. Att vi spelade in? Ja. okej. Ja. Jag Men tänkte, hon kunde inte längre. Nej, hon kunde inte längre. Hon var till halv. Ja, men vad fan. Men herregud, den ser ut som mattan. Jag vet. Vet ni vad, det här var faktiskt allt från mig och vem bor här den här gången. Du, tack för att du fick komma. Det var skitkul. Det var jättekul att ni kom. Lycka till med din kille och särbo och allting. Och lycka till med Frans. Lycka till med Frans. Du bara, och ja, det är lycka mitt till. barn. Lycka till. Ja, och lycka till med den här varelsen. Den här varelsen är livsfarlig, det kan jag säga. Ja, jag vet. Ett odjur. Det är ett odjur. Det är ett odjur. Hjälp, det är en absolut galning. Mm. Jag ser ju bara blicken är ju helt liksom, den är ju Nej, jag helt. Han, eller hon ja. Hon. Vad får jag känsla att det är en han? Jag vet inte för att hon är så på. Ja, det är det. Hon är inte så fin. Nej, Alltså, hon sluta! kommer in, pissar på mig. Alltså, ja, hon har noll förnuft. Nej, jag vet. Nej, det räcker nu känner jag. Ja, jag har fått nog för länge sedan. Jag har varit nog, hon tittar på mig. Men du, så är det någon som vill köpa hunden så är det bara att säga till. Billig. Vi ger bort den. Okej, hej då.